Will Wright som kommer där till ett inlägg. Som Peter kan nicka bort. Nej, Lundgren misslyckas lite där. Och så har vi ett bicykleta försök och en fin räddning. Han är med spelaren och Peter kan vända istället. Nord. Edström. Ja, här kommer Samuel Naivo. Han är ensam. Kan han göra någonting ändå med sina kvicka fötter? Ska vi se, blir en översteg? Jajamän, och han får lite yta. Det blir avslut. Vilket läge är Samuel Naivo? Ska vi se om det blir ett inlägg. Det blir det. Mot bortre stolpen har det farligt. Och det är en jätteräddning av Thomas Adell. Halleken. Ett inlägg som så nära når fram. Ja, det når fram till Degerfors-spelare. Och det är ett skott från väldigt nära håll där. Vi kommer säkert få ett långt inkast här av Fredrik Lundgren som sats ordentligt. Hivar in den mot Joel Edström som skarvar och det är nick som går över av Craig Rochester. Och lindad så att det är säkert en sträckning det där samtidigt som bollen kommer in i offensivt straffområde. Och det är en miss av målvakten där och det är nick i ribba i stolpen, förlåt, utsidan av stolpen av Craig Rochester. Till Lidström så lägger in bollen bra, oj det är så nära att den där når till Moses Duckrell. Ja det kommer ett inlägg eller ett inspel. Skottläget här, Johan Hedström skjuter. Ja, det ska vi se om man klarar av det här in mot inläget. Ja, det blir ett inlägg. Och vi Wright har läget i mitten där. Kommer till skott, det gör han inte. Det är Olsson som skjuter och det blockeras av Peter. Men bollen kommer ut igen och det är ännu ett skott som går över på högerkanten. Kommer ett inlägg här som går förbi alla och Mayan Bela har chansen nu. Men Adell ute och gör en fin räddning. Han till vänster till Duckrell istället. Peter fyller på i straffområdet. Kan det bli någonting här? Ett bra inlägg. Och det är nick och det är jätteläge. Och nu får det läge två för Rochester. Men det är oj oj oj. Vilket läge som de blockerar och räddar där. Där bollen också först. Då kommer Peter här istället. Och en ny nick och där bollen är framför mållinjen men den räddas. Kommer ett nytt inlägg, kan Peter få bort det också? Ja, det får man inte riktigt och där kommer ett avslut och Adell gör en jättefin räddning igen. Ta sats och skjuter i mål. Duckrell tar ansatsen och skjuter utanför. Han tar sats, skjuter och den där är ju säker. Och skjuter i mål. När Mayan Bela kliver fram och sätter bollen enkel mot Miskic. Och han skjuter över. Thomas Adell. Och han skjuter över. Han skjuter över. Han tar sats och skjuter i mål. Och den är högt och den är bra. Den är... Avvakta. Avvakta. Och han sätter den i mål.